Här har jag en tallinje. Och på tallinjen så finns det sex stycken punkter markerade. Och varje tal nedan motsvaras av en markerad punkt på tallinjen. Och här har vi en, två, tre, fyra, fem. Så det ska alltså bli en sån här punkt över. Para ihop vart och ett av talen med en punkt på tallinjen genom att skriva rätt bokstav A till F vid rätt tal. Och Då börjar jag faktiskt med den här direkt därför att allting upphöjt till 0 är lika med 1. Så det där är detsamma som 1. Då försöker jag hitta ettan. Ja, den är här och det är vid bokstav C. Så att då skriver jag bokstaven C där. Sen tar jag också och kryssar över bokstaven C där. För att jag har ju redan använt den. Så att jag inte blir lurad att använda den Igen då. För jag utgår helt enkelt ifrån att de här inte är lika med varandra. Vi ska se om jag har rätt. Sen så tar jag den här. 2 upphöjt till minus 1. Om jag har någonting upphöjt till minus 1 så kan jag skriva det på det här sättet. 2 upphöjt till minus 1 är detsamma som 1 delat med 2 och ett delat med 2, det är samma som en halv, alltså 0,5 och 0,5 det är mellan nollan och ettan så det måste vara den här punkten B så då skriver jag B här sådär okej okay. sen finns det någonting annat som jag enkelt kan eh, avgöra nej då får jag börja och titta på de här var och en i tur och ordning. Och då börjar jag med den här. Roten ur 5. Eh, roten ur. När jag tar roten ur så söker jag alltså ett tal som ska multiplicerat med sig själv bli det här talet som jag tar roten ur. Och Det jag vet det är att roten ur 4 det är detsamma som 2. Och sedan om jag har 3 gånger 3 så får jag 9. Så roten ur 9, det är det samma som 3. Och roten ur 5, det ligger väldigt nära här. Då. Roten ur 5, det ligger väldigt nära roten ur 4. Det ligger närmare än roten ur 9. Så därför roten ur 5, det måste bli ett tal som är lite lite däran större än 2. Och Då tittar vi här. Och finns det något tal som är större än 2 men definitivt som är mindre än tre. Ja Det finns bara en punkt och det är punkten E. Så Därför så väljer jag punkten E och skriver den där. Sen har vi då 10 upphöjt till en halv. 10 upphöjt till en halv. Vi kan skriva det på samma sätt som de skriver i Provet, En halv, det är detsamma samma som roten ur tio. Allting upphöjt till en halv, det är detsamma samma som roten ur det där talet. Och då hade jag ju alltså sedan tidigare att roten ur fyra, det var lika med två. Roten ur nio, det är lika med tre. Och nästa heltal, det är ju fyra och det får jag när jag tar roten ur sexton. Roten ur 10, det ligger ju lite grann... Det är ju nästa heltal som jag tagit roten ur. Alltså måste det bli ett tal som är lite större än 3. Och Det tal som är lite större än 3, det är talet F. Alltså ska jag skriva F här. Och Då har jag ju antingen kvar 0 eh, eller eh, D här som är lite grann mindre än 2. Och Då ska vi se. Logaritmen av 90. Vad är det jag söker när jag tar logaritmen på ett tal? Så att När jag tar logaritmen för 90 så söker jag den exponent. Alltså exponent till basen 10. Så Jag skriver 10 upphöjt till någonting som ska bli 90. Så Det jag får fram här det är ju mitt frågetecken. Det är alltså exponenten som ska stå här. Så 10 upphöjt till någonting ska bli 90. Och Då har det att 10 upphöjt till 1 det är detsamma som 10. 10 upphöjt till 2 är 10 gånger 10, alltså det är 100. Och Vi kan skriva 10 upphöjt till 3. Det är detsamma som 1000. Och eftersom då att jag söker eh, logaritmen 90, vi söker exponenten till basen 10 som ger talet 90 så måste ju det ligga här någonstans. Här måste ju siffran 90 vara. Så när jag söker mitt 10 upphöjt i frågetecken så ska det här frågetecknet vara ett tal som är större än 1 men mindre än 2. Och då tittar jag, Finns det något tal som är större än ett, men mindre än två? Ja, det är den där bokstaven, eller den där punkten som är markerad med D. Så det jag skriver där, det är ett D. Så, Så där har vi bokstavsordningen för de här talen.